Och för alla er som funderar på att skaffa en liten mini-videokamera så är det dags att lystra nu. För det är vad Jonas och Kristoffer leker med just nu och har lekt med hela veckan. Inte bara den här veckan, vi har hållit på ganska länge med de här. Leker länge med det här. Mini-videokamera, YouTube-kamera, vad är det här för produkt? Det är egentligen riktigt billiga, enkla videokameror som väl kanske mest lämpar sig för den som vill dela med sig av sina filmer just på YouTube. Eller på Vimeo för all del, som är en ny hållsajt. Mm. Vart hamnar de här då, man tänker sig, man jämför med andra billigare videokameror? Mobiltelefoner kan ju också ta rörlig bild, stillbildskameror. Den som Jonas håller här, den är väl som en, ungefär som en mobiltelefon, fast utan telefon? Ja, det kan man nästan säga. Fast det man får på kvalitetsmässigt på videofilmen så är det nästan mobiltelefonkvalitet. Men det som man får, som man inte får på en mobiltelefon, det är att den är extremt lätt att använda. Mm. Så. Ja, ni har ju två produkter som ni har testat. Vi kan väl berätta vilka de olika produkterna är. Det här är då en HD-variant kan man säga, de här YouTube-kameran som heter Camileo Pro HD som kommer från Toshiba. Mm. Som är en lite mer avancerad variant och kostar ungefär dubbelt så mycket som den där. Den här då, som går lös på ungefär 800 kronor kommer från Creative och kallas för Vado. Mm. Ska vi kika på lite bilder och jämföra? För det viktigaste är väl ändå bildkvalitet när vi pratar kameror. Jag är inte säker på att bildkvaliteten är det viktigaste. Nej, okej. Okay. För när man laddar upp på YouTube liksom, så blir bilden ändå förstörd. Men man ska ändå vara medveten om att originalmaterialet, alltså kvaliteten på det, betyder ganska mycket. Men kvaliteten på ljudet betyder nästan lika mycket, för det är ganska tråkigt att titta på YouTube-klipp där man inte hör vad människor säger. Eller... Ja. Och det skiljer sig ganska mycket med de här två kamerorna. Vi kikar på lite bilder och ser om vi kan få se hur de fungerar helt enkelt. Ja, då har vi varit så pedagogiska. Vi har filmat exakt samma sak med båda kamerorna. Så vi går genom en gångtunnel här och filmar, för då ser man ganska stor skillnad på ljuset som kommer in i tunneln. Och så märker man ganska direkt att vadon då, som är lite senare, den... Du klarar inte av dynamiken mellan det ljusa och det mörka helt enkelt. Det blir, de ljusa partierna blir helt utfrätta. Mm. Och det är ganska typiskt för bildkvaliteten hos just den här. Att om det är lite mörkt och så är det något ljust, då den överexponerar för mycket helt enkelt. Mm. Men med kamerorna kan man få ganska skön 70-talsbild annars. Lite mer, eftersom färgerna är kanske inte i toppklass, men de blir lite, det blir bättre helt enkelt. Mm. Vad har ni att säga om användarvänlighet och så om den här? Alltså, när det gäller användarvänlighet så finns det så mycket att gilla med den här kameran. Alltså, det finns sitter princip... ut som en kamera. Mm. Alltså, det finns i princip en knapp som man behöver ha koll på, som man trycker på för att börja spela in. Men bäst är ju att fälla ut USB-sladden. Det finns till och med den här USB-sladden som man alltid letar efter. Annars när man ska föra över grejerna till datorn, den sitter inbyggd. Men till den här har ju redan tappat bort den USB-sladden. Så den är ju... Och när du pluggar in den här i datorn, då, om du har en PC, så startas direkt ett program som laddar upp filmerna direkt på YouTube. Så att lättare att använda kan det inte bli. Alltså. Ja, men den här är inte heller svår att använda. Så det är... Ska vi sätta lite plus och minus på respektive produkt? Absolut. På Camilla, det som är på plussidan här då, det är att man får väldigt mycket pixlar för pengarna med HD-kvaliteten. Sen är det väldigt enkel att hålla. Det är nästan pistolgrepp på den här. På minussidan då är att det är väldigt slö zoom. Och du förstår inte riktigt varför det ska vara på den här. Och sen så är det att det inte går... Varför jag aldrig förstår varför man inte kan plugga till extra mikrofoner till de här billiga så man får lite bättre ljudupptagning. Din kamera, Jonas? På plussidan så är det framförallt det att den är så otroligt lätt att använda. Den är jätteliten och smidig och sen så är det den här inbyggda USB-kontakten. På minussidan då så är det bildkvaliteten som är under all kritik. Ljudkvaliteten är också väldigt låg. Men... Så man kan lägga till lite pengar och få mycket bättre kamera med den som... Ja, i alla fall när man ser till resultatet efteråt. Vi tar och sätter betyg på dem också. Mm. På vår skala. På den här skalan på 1-5 globar så har vi gett den här en 4. Inte så pjåkigt ändå. Nej, den är helt okej. Och Jonas produkt. Den här vadon då, tyvärr så kan vi inte sträcka oss längre än till 2 globar på den. Ja, jättefint. Tack så mycket.